Knäböj med rörlighetsfokus. Vi tar och börjar med att gå ner så djupt du kan. Kan man känna lite fotled, knäled, höftled. Tar och jobbar igång även vid skuldran. Där du hela tiden kan jobba med rörligheten ner här. Kan gärna stanna till lite grann i ytterläget här. Öppnar upp höft, fotled, knäled. Efter det kan vi använda oss av ett knäböj med styrkefokus. Här går vi ner i tre steg. Ner och driv på upp. Så ner, tre steg. Driv på med kraft uppåt. Så. Härifrån kan vi också träna spänst med hjälp av samma teknik. Vi går ner och sen trycker vi upp. På det sättet.